god middag. Det så kallade styckmordsmålet tog för en liten stund sedan en ny sensationell vändning. De två läkarna som av Stockholms tingsrätt ansetts som skyldiga ska omedelbart försättas på fri fot. Det har nu Svea hovrätt beslutat. Det betyder att tingsrättens beslut att de två läkarna är skyldiga till mord och ska genomgå rättspsykiatrisk undersökning nu är upphävt. Tingsrätten måste nu göra om rättegången från början, men då med ny domare och nya nämndemän eftersom samtliga hoppat av från målet. I praktiken betyder nog det som hänt idag att de två läkarna aldrig kommer att kunna fällas i en svensk domstol om inte åklagaren presenterar nytt material. Det är sånt här som hör till jobbet, helt enkelt. Jag har ju ingen personlig trasa ner i den här byken, så att nej, det berör mig inte så mycket. Så. I drygt 4 månader och 23 timmar om dygnet så har han suttit isolerad på Kronobergshäktet, 2x3 kvadratmeter. Och hela tiden så har han plågats av hörselskadan som han fick vid självmordsförsöket 1985. Det som har plågat mig mest, det är faktiskt min hörselnedsättning. Att sitta isolerad, inspärrad under så pass lång tid. För att det gick så pass långt att jag fick hörselhallucinationer efter 2 månader ungefär. Blir det en bra rättegång igen? Kan man göra den riktigt då? Alltså? Jag vet, det är svårt att svara på det. Om vad du menar med riktigt. Ja, men det är klart man kan ta om målet, men det känns väl kanske lite urvattnat att göra det i och för sig. Åtalet kommer inte att läggas ner. Efter rättegångshaveriet publicerar psykoterapeuten Hanna Olsson en artikel på Dagens Nyheters kultursida. Olsson upprörs över att åklagaren och domstolen inte tagit hänsyn till det sociala sammanhang som Da Costa levde i. Ett liv i förnedring, missbruk och prostitution. Hanna Olsson anser att de prostituerade kvinnor som sagt att de haft Theo som kund borde ha förhörts i rätten. Och därför ringde hon upp åklagaren Anders Helin under pågående rättegång. Och då sa Anders Helin ordagrant: jag vill inte smutskasta männen, jag vill ha en rak och schysst rättegång och jag vill inte ha några fladdriga vittnen i rättssalen. Och det var för mig en slags mental chock. Men det fanns 2 problem med de prostituerades vittnesmål. Ett var att de inte sa någonting om mordet på Da Costa. Bara att Theo eventuellt var en kund på Malmskillnadsgatan och eventuellt en kund med ovanliga böjelser. Det andra problemet var trovärdigheten i vittnesmålen. Pratade de prostituerade om egna erfarenheter eller återgav de bara rykten och andrahandsuppgifter? Pim Martinsson var en av dem som förhörde de prostituerade hösten 1984. De tjejer som vi hörde var påverkade. Inte bara av många gånger av narkotika. De var påverkade av vad massmedia skrev. De var påverkade av vad medsystrarna hade sagt. Och utifrån det så får man bedöma trovärdigheten som mycket låg. Kommer du att kalla nya vittnen till en ny rättegång? Ja, för dagen så har jag inga nya vittnen på lut, men jag vill ju reservera mig på den punkten. Det kan dyka upp personer som kan vara intressanta att höra. Och då var det en helsidesbild på henne då. Och namn och ålder och allting. Att det var hon som de hade hittat och liksom... Jag har varit väldigt chockad när jag såg det. Började grina och... Nej, jag trodde inte det var sant. Det var hon. Det var en bra människa. En av de få. Det är alltid de bra som dör först. Och de dräggen som är kvar. Det nya vittnet är en väninna till Da Costa. Kvinnan är själv narkoman och prostituerad. Våren 1988 berättar hon för polisen om Da Costas sista kända vecka i livet. Enligt kvinnan har Da Costa 2 läkare som kunder under våren 84. De har samlag med henne i något som kvinnan kallar dödsrummet. En liten dotter till en av läkarna finns med under samlagen. Allt Da Costa berättar
har kvinnan skrivit ner i dagböcker. Hon är till i något dödsrum, vad det nu är. Bårhus, frågetecken. Jack, man mår ank av att höra sånt. 4/6. Se drog tidigt. Hon skulle träffa Lek plus dotter och gå ut. Vedret är, så är det en sol där. Soligt. De skulle visst till Bögparken. Skinnaviksparken alltså. Jag har döpt skåningen och hans polare till Strypan och Jack the Ripper. Jag måste ifrån detta. Strypan och Jack the Ripper? Ja. Ja. Jag hittar på egna namn på dem. Mm. Dagboksanteckningarna stämmer förvånansvärt väl med vad pressen skrivit om målet. Kvinnan hörde av sig till polisen redan 2 månader efter Da Costas försvinnande. Men då sa hon inget om läkarna, den lilla dottern, om dödsrummet eller några dagböcker. Den nya historien berättas först 3,5 år efter Da Costas död. Efter en detaljerad mediebevakning som saknar motstycke i svensk presshistoria. Enligt dagboken umgås kvinnan och Da Costa flitigt den sista veckan hon ses i livet, juni 84. Polisen har kartlagt Da Costas sista kända vecka, dag för dag. I den finns inget utrymme för det flitiga umgänge mellan kvinnan och Da Costa som dagboken beskriver. Dagböckerna har aldrig granskats av rättstekniska experter och är sedan våren 1991 försvunna. Med dagboksvittnet får åklagaren ändå en person som kopplar ihop Johan och Theo med mordoffret. Men är det inte egendomligt då att så mycket händer kring det här målet? Du anklagar experter för att vara jäviga och nämndemän är olämpliga och tvingas avgå, domaren hoppa av. Vad är det som gör just att det här målet inte liknar något annat? Ja, det är svårt att säga. Målet i sig själv liknar inte någonting annat. Det är väl riktigt. Men ibland undrar jag också om det inte ligger någon slags förbannelse över hela den här rättegången. Det där med huvudet i papperskorgen. Mm. Du säger att Klara sagt, kasta tantens huvud i papperskorgen. Ja. Mm. Men kan inte det här komma från en lek på dagis? Likaväl som de har, som att man grillar en docka i ugnen som de har gjort. Jo, men det lämnar ju så mycket övrigt att förklara. Ja, i och för sig, det behöver det väl inte. En unge leker med en docka som går att plocka isär. Det finns massor av dockor på dagis eller hemma vid där man, ja, man ska plocka isär dem. Och här har hon, när hon har varit arg, tagit av huvudet av dockan och slängt i papperskorgen. Hon har ju sagt, här, när man tar av huvudet kan man inte prata. Ja, men det lämnar ju trots allt väldigt mycket att förklara. Hon säger ju tanten. Är inte det konstigt, ja, om en docka? Jag vet inte det. Det kanske gör i och för sig. Men det finns väl dockor som ser ut som tanter med bröst och så. Och du vet ju själv att de har lagt en docka i ugnen i dagis. Apropå lägga tanten på grillen. Ja. Ja, och så ser hon en bild på en jordboll, har du sagt. Mm. Då vill jag veta hur den ser ut. Det var ett uppslag i en tidning. Det var någon annons. Jo, hur ser borren ut? Den ser ut som en tryckluftsborr. Mm. Som man använder vid gatuarbeten. Fast den är mindre. Mm. Och då skulle Klara ha sagt, han får inte borra i mig. Ja. Mm. Hade pappa en sån borr, säger du direkt. Mm. Då svarar Klara, ja och tomt. Mm. Vad gjorde de, säger du? Och Klara svarar då, de borrade barn. Mm.